Det är sommar och det är härligt och soligt och fint väder. Just idag kommer det faktiskt att regna, men även fast det är sommar så är punkvin igång. Och nu handlar det om julisläpp. Det är två släpp i juli och det första är den 7 juli. Måste nog lägga undan guran här. Så. Som sagt, börja med ett mousserande vin, ett Vouvray Vigno Selection Brut. Och det här är Domaine Vigno Chèvreau. Och det här är traditionell metod, tillverkningssättet, och det är Chenin Blanc. Och det är citrongult utseendet, det är mycket ren, fruktig, fräsch, stenfruktig doft. Kalkiga inslag. I smaken är bubblorna väldigt fina och små. Och mycket stenighet och frukt. Det är en hög, härligt läskande syra. Rakt och stramt. Och detta vin får också en punkt för sin prisvärdighet. Den har fortfarande Loire, Anjouna närmare bestämt, 2020 Le Clos Galerne Moulin Brûlé. Och det här är guldgult, det är stenfruktigt, kalkigt och steninslag. Det är intensiv frukt i smaken. Det är en hög syra som ger ett rakt och stramt uttryck. Det är komplext, koncentrerat och med en lång eftersmak. Helt fantastiskt vin. Och sedan så blir det Portugal och Anselmo Mendes uppe i Vinho Verde. Det här är 2020 Parcela Única. Och det är druvan Alvarinho. Det är citrongult utseendet, det är mycket citrus, mycket äpplen, gröna äpplen. Det är rakt, intensivt, frisk, hög syra, det är mineraligt och avslutar med en härlig sälta och ett litet bett. Över till Sydafrika och Coastal Region, 2022 Craven, Pinot Gris. Det här är Craven Wines och det är skalmacererade Pinot Gris-druvor som ger en körsbärsröd färg i utseendet. Mycket röda bär i doften och framförallt körsbär. Det är mycket skoginslag och läder, aning utvecklade toner med andra ord. Det är komplext, aning tannin från skalen, fräsch syra och relativt lång eftersmak. Jag tycker det här är också mycket vin för pengar, så det får en punkt. Italien och Lambrusco di Sorbara 2022, Cera una volta Lambrusco från Cantina Fratelli Carafoli. Körsbärsrosa i utseendet, fräsch körsbärig doft. Smak av körsbär, tranbär, lingon. Det är torrt, det är friskt, det är fräscht och det är lätt. Ett härligt klunkvin. Också väldigt gott till charkuterier och oliver eller pizza för den delen. Stannar i Italien, Isola dei Nuraghi. Och det här är 2020 Montesso Agricola Punica. Det här är en blend av framförallt Carignano då, största delen. Sen lite Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Syrah och Merlot har legat ett år i fat. Och utseendet är granatrött, det är mörka plommon, det är svarta vinbär, björnbär. Harmonisk smak, det är bra struktur som är i balans med frukten. Det är en ljusig fruktighet, omgärdad av fatkryddighet. Och så Spanien Bierzo i nordvästra Spanien. Det här är 2021 Veronica Ortega Kinky. Det är Mencia och Godello-druvorna.
som är en blend. Och det här är 7 månader i ekfat samt även i amfora. Rubinrött utseende med mörkfruktig, kryddig och skogsmarkstoner. Elegant mittregister. Det är välintegrerad struktur och det ger harmoni och balans i helheten. Sist men inte minst 2019 Calera Mount Harlan Reed Pinot Noir från Calera Wine Company. Det här är granatfärg i utseendet. Det är utvecklad av torkade bär men även primära frukttoner. Det är körsbär, det är hallon, det är tranbär. Smaken har även inslag av nypon och järn. Det är ytterst elegant smak, omgärdad av frisk syra, stadgande tannin, lång, elegant eftersmak. Mycket komplexitet och naturligtvis detta har en lagringspotential. Och det var mina rekommendationer den 7 juli. Och jag har plockat fram här lite sprit som jag ska förvandla till en Lynchburg Lemonade, det vill säga Jack Daniels och Cointreau. Och så naturligtvis ska jag pressa citron så att jag har citronsaft och sen toppa upp med lemonad. Mycket läskande, mycket gott, framförallt på sommaren, stå ute vid cocktailtunnorna. Och med detta så säger jag lycka till min köp, skål och på återseende.